två. Kör. De är iväg då i kvällens femte lopp, V5:ans andra avdelning. Direkt till ledningen går 4 Matanza med 5 Leif Palema på utsidan. Sedan invändigt nummer 3 Volymsund. Vi har sedan mellanhästar som 4. Nummer 7 Crown Dancer. Galopp i kön för 6 Tiffy. Ut på den första bortre långsidan med 4 Matanza, ledningen upp mot 500 meters passeringen. Galopp för 7 Crown Dancer, halvvarvet passeras där på 20,6. 5 diskvalificerad. Nummer 11 Baron Stursk med Mälvstrand. Vi har nummer 4 Matanza, ledningen har nummer 5 Leif Palema på utsidan som 3. Diskvalificerad. Nummer 7 Crown Dancer Jessica Flodin. Som tredje häst nummer 1 Chuchu. Vi har också nummer 8 Milford Sound som finns som fjärde. Sedan invändigt 3 Volymsund. 1200 meter kvar, de är på väg upp till första 1000 med 4 Matanza i ledningen. 5 Leif Palema på utsidan, varvet på 17,9. Då tar 5 Leif Palema över ledningen i tredje spår. Nummer 1 Chuchu. Mellan hästar är 8 Milford Sound, sedan invändigt 4 Matanza. Vi har sedan i andra spår nummer 12 Simb Moonzoom som är med bland de 4 första. Så ser det ut när vi har dem utan Milford Sound på utsidan. Med där bakom 12 Simb Moonzoom, 1500 på 17,7. I tredje spår hänger nummer 1 Chuchu. Vi har dem strax in i slutsvängen. Det är nummer 8 Milford Sound som har tagit över, följd av 12 Simb Moonzoom. Sedan som trea nummer 3 Volymsund, drygt 300 meter ifrån mål i V5-2. Ett par längders ledning när var de inne för upplopp. Nummer 8 Milford Sound, 12 Simb Moonzoom försöker att ta upp jakten. 8 Milford Sound leder, 12 Simb Moonzoom försöker att komma invändigt. Sedan nummer 3 Volymsund som trea. Men nummer 8 Milford Sound har ett klart grepp om V5:ans andra avdelning. Peter Järven, 8 Milford Sound. Så visar han sig då från sin allra bästa sida, nummer 8 Milford Sound. Och han i den föregående starten kanske inte var riktigt lika vass. Men nu var han tillbaka i gott slag och Peter Järven är red. Som brukligt ett föredömligt lopp när han snirklade sig fram med nummer 8 Milford Sound. Däremot så hamnade den tyska gästen nummer 1 Chuchu lite innan på vingel ute i tredje spår. Så att segern blev ju enkel för nummer 8 Milford Sound. Peter Anterstein är det som tränare. Där bakom så visade också nummer 3 Volymsund att formen är i stigande. Gjorde ett bra lopp och där bakom så var ju klar tredje plats åt nummer 12 Simb Moonzoom. Resultatet får ni lite senare. Vad gäller Montén det vet ni. Nu ska ni få ännu mera tips.